med mig själv. Jag har lagt till typ en centimeter, en och en halv, två. Ja, en halv centimeter. Bara? Ja. Okay. Men... Eller när jag är på varje sida så blir det 3 centimeter extra. Ja, det är sant. Jag kapar. Ja. Okej. Upps. Upp. Hur går det? Ja, nej men det är okej. Trycker du upp? Ja. Då får vi en liten paus. Då blir det jävligt tungt. Jag tar tag där och så går jag upp där. Släpper du nu? Ja. Nu har du släppt? Nu har jag släppt, ja. Ja. Man skulle ju ha... skulle ha ett rep. 23,5. Thank you.
kör vi, hoppas att det går. Inget vatten än. Kom igen. Ja. Kommer vatten. Och där är det vatten i tanken.